Tommy. Du, Tommy, Tommy, Tommy. Oj, jävlar. Åh, fan. Jävlar, vad det med. Känns Monster Trios och CV och vi kör Sheep Quest. Så på min kanal har ni inte sett det här än, men det är ett minigame på Mineplex som ja, man ska ta får till sin bas helt enkelt. Ja, precis. Okej, vi går mot mitten. Vi är blåa också. Om ni inte fattar det. Och man kan använda den här axeln för att lipa. Så man ska ta får till sin bas och sen så typ laget med mest får vinner. Jag kan inte ha, jag är blå. Jag kan inte döda blå. Okej. Okay. Makes sense, I guess. Nej, ta mig härifrån. Vad dog han inte? What? Va? Han dog inte. Jag har typ ingen hopp. Okej, jag ska gå och stjäla från någon annan. Ja, nej, de stjäl jag tänker defenda för att vi har ingen som defender. Mm, bra. Ja, där är du. Jag kommer. Nej, det är lugnt. Det tog han. Det är lugnt, du vet. Man har ju PvP-skills. Man har ju sina PvP-skills, ja. Okay. Vi går till de röda och rånar. Jag måste stanna här. Man vet aldrig. Man vet alltid. Fan, jag tappar dem. Men jag dog. Next sheep. Så man har 8 sekunder tills man respawnar. Och då kan man gå tillbaka och fortsätta. Så just okay, nu går det inte så bra. Jag har next sheep här. Bra, fint. Ja, men det är ingen i närheten. Bra. Då har vi den, det är bra. Det är fint. Så ska vi se. Jag håller ställningen här hemma, men ja. Next sheep om 12 sek. Okej, någon gör. Okej, det kommer en röd. Han typ att jag inte att komma och anfalla. Fast han backar iväg, han var feg. Jag kommer. Ja, bra, kom. Ja, jag skyddar dig. Fint. Åh nej, det kommer en kille. Nej. Ja, jag stannar här för han som inte vill anfalla. Hurra. Bra, ta det. Du, det här fan är en grym defense av mig. Alltså, jag måste ge ett open-montage. Ta honom. Sorry också. Jag hatar när de är i ens bas. Så jävla jobbigt. Ja, sådär han dog. Okej, det är en grön. Den här jäveln. Han typ gav oss svåret. Han måste sprang in i basen. Det var jävligt. Okej, det kommer en blå också. Jag förstår inte hur funkar i här. Okej, vi har 4. Det är bra. Okej. Vad är nästa? Ska vi... Ta nästa får i mitten. Vi lånar det gula. Eller fast de är i basen. Nästa får. Skydda mig. Vänta. Det är en kille här som går med 3 får. Jag har nästa får. Okej, okay, jag har ett till får till basen. Fast någon baxar vårt får. Jag vet inte vem. De röda tar vårt får. Ah, shit. Jag dog. Det var värsta slakten. Vi leder. Det är bra. Hur? Okej, gå till mitten. Alltså, någon måste defenda. De röda kommer leda annars. De röda anfaller oss. Men det är inte snällt. Jag håller bort dem. Du, kom hit. Men... Jag är här. Bra. Okej, det är lugnt. Vi borde gå för mitten nu. De röda tar alla fåren i mitten, så de får alla får. Jag ska bara döda honom så han får 8 sekunder mindre av sitt liv. Så. Bra. Men fan. Och det är sommarlov nu. De röda är vår boss. Ja, nej, du är det. Bra. Bra. Så jävla skönt med sommarlov. Åh, en kille kommer med 3 får. Åh, vad snyggt. Bra. Jag och Baptist kom en gång med 6 får tillsammans. det var så jävla köttigt. Nej, va? Ja, men, det kommer en jävel. Tror att han är något. Ja, fick han. Bra, okej, jag kommer till här. Åh, next chip. Tackar. Du, ja, bra. Okej, bra. Vi leder stort. Stort, ja, det är bra. Okej, skydda nu. För att, ja. Okej, next chip. Men du, behöver 2 protectors, helt ärligt. Men jag har next chip. Ta mig härifrån. Det kommer en röd. Spider. Jag har next chip också. De gröna och gula. Du, det kommer röda, gröna, gula, ja, fucking. Jag vet, jag är här. Jag dog. Ta alla får in i basen. Okej, de tar våra får. En grön tog 2 av våra får och en röd tar 3 av våra får. Okej, en snubbe kom tillbaks med 2 också. Okej, bra. Vi har alla får nu igen. Ja. De gröna tog några, men de gröna och gula slåss hur mycket som helst. Mm. Bra, vi fick next sheep också. Bra. Okej, du, vi tror som att skydda. Ja, det kommer röda på vänster sida. Ja, fan. Jag hatar det. Okej. Okay, nej. Slår dem bara så när de sticker så får vi. Jag vet. De går inte på oss, de vill bara fly.
Bra, okej, okay, vi har jag tänker gå på dem så har fått 8 sekunder mindre. Bra. Oh, det där fan skills. Ej, ta. Ja, grön. Jävel. De kommer alltid när man går iväg och dödar någon annan så kommer de bakifrån och bara sneakar upp. Next sheep finns också. Jag tar next sheep. Snyggt. Oh. Då har vi 10 får. Okej, okay, röd kommer. Okay, jag har till får här. Vinner man inte när man har 10? Nej, men du ser ju det går på tid. Nu vann vi. Yay! Yeah! Yeah! Okej, okay, så vi ses i nästa runda. Och så, vi är röda, spånar i svamp här. Du skulle bara våga säga introt. Okej, framåt så. Vi är till min röda bas, det är den där svampen. Man ska alltid gå till mitten i början då, eller för det är som man får få den. Okej, okay, jag har 2 får. Oh, jävlar. En gul jävel. Hör, det är mitt får! Okej, okay, jag fick 2 får. Jag har rätt för, det var en kille som stack med 2 får, men jag defendar. Bra. En kille där. Jag tar en gula. Om inte jag tar den. Bra, han blev köttad. Vi leder redan. Vi är för bra på Sheep Quest. Haha! Ultimate team. One shot! Bra. Okej, okay, next sheep kommer nu. 5 sekunder. Jag står där. Nej, de kommer. Vi måste försvara. Eller du kan ta det, jag dödar dem. Så. Där fick jag grön. Nej, han tar 3 får! Ja, jag tar dem. Jag tar tillbaks våran. Jag tog kontroll, tror jag. Nej, jag dör. Okej, okay, men jag tog tillbaks våran så det spelar ingen roll. Bra. Nej, den grön kom bakom oss. Och en blå. Men han tog bara 1 får. What the fuck? Idiot. Är han sopa, eller? Okej, okay, jag kommer här igen. Men, det är illa att fåren går tillbaks till basen. Om de är i rätt färg. Fan. Kötta honom, leap. Bra. Sådär. That's my sheep. Åh, oh, men grön, vad i fan när de kommer hela tiden? Åh, oh, shit, han kommer säkert kunna hinna. En gul kom bakom oss också, oh shit, jag dog. Take every sheep. Okej, okay, vi kommer inte klara här. Okej, okay, en gul har 2 våra får där borta i mitten, så gör något. Jag är på väg. It's a very sheep. Ja, men vad fan. Bra, jag fick 1 våra får tillbaka, ett våra får. Okej, men i det gula så har de typ fötningar. Bra, jag fick ju till vad för. Okay, du, gula. Det kommer 2 stycken. Jag ser dem. Vilket är ditt femda. Men åh, jag når dem inte när de slår. När man slår mot varandra. De har så jävla lång range för de har dålig ping. Det är drygt. Dåligt. Det är för drygt och dålig ping. Ja. Åh, oh, du, de lämnade den gula basen. Tack. Hej då. Nej, de hann slå mig precis när jag lipade. Precis. Men man såg 3 pers bara hoppa in mot dig från olika håll. Okej, okay, de kommer igen. Låt dem ta för dem först, kände jag dem med dem. Aj, fuck. Du tar dem. Okay, du, en kille springer, han är viktigare. Lip. Spring då för fan! Okej. Okay. Fuck. Nej, han tar. Okej, okay, nu tar vi dem. Okej, okay, men vi är 3 stycken. Jag har 1, nej jag har inte tagit. Fuck. Take all the sheep! And then leap away. And vi är 1 får hemma. Away. Cause then don't die. Vi är 1 får, det är vårt bästa får vi har. Han är en överlevare. Vi döper honom till Bert. Okej, okay, bra. Jag tar den här gula, han är så ful. Bra, okej, okay, nu kommer till gul, ta honom. Ful. Nej, de kommer mot oss bakifrån. Bakom det, Therese. Oj, så säger man inte. Aj. Jag dog igen. Alltså, de gula har fett bra defense. Ja, de är... oh, bra, en kille kommer med 3 får. Ja, men det kommer en gul där mot oss också. Bra, du har honom. Ingen gillar gula. Ska vi råna de blåa? Nej, de har inte. Det kommer en gul på vänster och 2 gröna är borta och råna de gula. Så de gröna får ganska mycket få nu. De blåa är kaxiga. Riktigt kaxiga. Ska man lära honom med läxa? Bra, fick så en blå. Så tar man det här next sheep och så whoop. Bra, okej, okay, du har den. Ja, det kommer till next sheep. Ja, den är gröna. Här kommer en gul ful. Fan! Åh, det kommer en blå och en gul. Nej. Jag kan inte ta dem. Fan. Nej, lipa då. Nej. Ja, bra, du fick den. Försvara bara. Det går tillbaka på sig själv. Jag vet, men jag tog den ändå. Bra, jag kommer. Det kommer fett många nu. Eftersom vi leder så vill alla på oss. Ja. Bra, vi driver bort dem. Bra, ta dem. Så ja, jag har 2 HP.
bra. Står i basen då, så... Du, vi kanske vinner ifall du bara protectar bra nu. Ja, det är 35 sekunder kvar. Next ship, next ship. Ja, jag går. Nej, fan. Han inte. Ah, fuck. Jag försöker ta det. Bra. Oh, sneaky! Oh, bra, snyggt, snyggt, snyggt. Okej, det är en blå bakom trädet där. Två blå av typ. Oh, shit, shit, shit. Bra, bra, han fick inget. Jag kommer, jag kommer. Så... Okej. Okay. Okay. Vi är bra, vi är bra. Okej, de blåa kommer här, jag konfronterar dem. Ursäkta, blå. Hur har ni tänkt? Och vi vann! Okay. Bra, åh, gej. Vi är fett bra ju. Okay. Vi är verkligen grymma på detta. Ja. Men då är vi tillbaka i runda 3. Så, nu är vi tillbaka i minigame 3. Ja, jag vet fan, runda 3. Hur säger man? Och vi klättrar i ett träd. Ett jättefint träd faktiskt. Det är mitt favorit. Det här är vårt träd. Vi har en träkoja som svävar i luften. Precis. Nej, nej, den stod på marken. Skojade bara. Okej, bipa. Jag har jag tog tre, jag tog tre. Gjorde du? Bra, spring. Okej, okej, okay. Yes, med fyra får. Hey, försvara. Han är Francisco. Du ser många. Alla, det är en gul, ta tre av våra får. Camix, ah för fan, nej. Nej. Ah, de tog alla våra får. Det är för mycket jag tänker på. Ah, jag dog. Hoppas de går tillbaka, Ja. Kan de inte gå lite långsammare? Bra. Bra, jag fick alla får igen. Bra, vi har alla får. Jag var en flygande träkoja. Försvara. Jag dödade den här killen. Bra. Okej, vi håller oss hemma hela tiden så att de inte förstör för oss. Det är bara vi i det gröna laget. Ja, vi är bara två. Det är två i varenda lag, så det är för. Ja, jag tror det. Ja, precis. Så. Bra. Okej, du defender, jag går och snor från de gula. Ja. Nej, vänta, de har inga. Jag går och snor från de blå. Nej, vänta, de defender. Fan. Ja, men vi hänger här ett tag. Jag måste generera. Mm. Oh, next ship. It's mine. Bra. Ah, fuck. Västen kom precis hem, han har fått sommarlov. Vänta, men... Ah, shit, jag dog. Fan. Går inte Västen i vår skola? Nej, han är inte i vår skola. Okej. Oh. Men nu fick ni veta en mer grej om oss, vi går i samma skola. Det har jag redan sagt det. Har vi? Ja, men vad fan. Okej, en sak. Har ni fått repetera? Jag kanske får prov på det någon gång så du bara veta. Ja. Oh. Såhär, svikor för det här. Ja, bra. Precis. Bra, du har det. Bra. Okej, det kommer en röd här. Ja, de blåa vill man raida så hårt. Ska vi ta en next sheep, eller? Ja, de blåa har en massa boats. Du, jag sneakade bakom de blåa. Bra. Ja, jag har tre får. Jag går in för kills på de blåa. För jag vill... Ah, nej, de röda här också. Shit. Okej, nu har vi åtta får. De är jävligt starka, de blåa. Ja, men jag tog det. Oh, jag kommer hem. Vi måste försvara nu, för vi leder stort. Stort. Okej, vi borde gå mot mitten, eller? Okej, det kommer en blå jävel. Ta någon. Du går på först. Jag fick en slag där. Bra. Killstealer. Jag vet inte. Det står att man får killen? Jag vet inte. Ja. Jag tar 11 assist för att ge. Eller nej, vänta. Jag fick han. Jag fick han. Bra. Okej. Ja, nu kommer next sheep. Okej, du tar det, jag defender. Det går för det. Leap. Jag kan inte. Okej, men du tar det. Woohoo! Bra. Okej, den röda är... Åh, den här killen har force field. Den där pojken har force field. Han är så jävla force field. Okej, det har vi inspelat, men fy fan. Ja, han kommer inte gå och döda. Okej, de tog alla våra får. De tog 5 av våra får. Ja. Nej, men vad dåligt. Ja, vi vann ändå i alla fall. Ja. Men alltså, de har så jävla force field. Fy fan. Skriver det. Force field recorded. Alltså, det där, alltså ingen fråga om saken. Det här är force field. Han slog dig medan jag var. Ja, där. Jag fick han. Bra. Okej, vi är ändå jävligt mycket. Vi har så mycket force att vi leder ändå. Ja. Kolla. Ja, vi är så bra. Bra, vad kan man... skriv i kommentarerna om ni vet vad man kan lämna in så här. Där de kan bli bannade. Om man har regårat dem. Det var tydligt force field. Mm. Ja, du ser när han slår. Han siktar inte ens på människorna han slår mot. Nej, det var lite dåligt. Det är mycket hackers här på Mineplex, det är synd. De borde skaffa något bättre anti-cheat-system. Ja. Okej, bra, jag går mot honom. Shit. Jag tänker. Du, protecta. Vi ja, jag gör det gör spana snart, så det är lugnt. Ja.
Ja, så länge vi protektar är det väl lugnt. Det är bara en minut kvar. Vi kan vinna ändå mot fuskarna. Vi är så bra att vi kan ta fuskar också, även om vi bara är... Fan. Fan. Alltså, jag är inte så i närheten av han. Du. Jävlar. Helle... Shit, vad han skadar. Det går inte. Okej, då är de två röda igen. Okej. Man kan inte komma bakifrån heller. Det är det som suger. Så han slår sina lagkamrater automatiskt också. Fan vad vackert. Yeah. Okej, jag kommer. Varför försöker de döda fåren? Bli snälla får. Vad han skadar? Vad, hur kunde han skada mig där? Vad fan? Oh jävlar, okej. Okej. Bra. Bra. Du har honom, du har honom. Snyggt. De röda leder på grund av att de hacker. Mm. Tråkigt. Ja. Ja, nej, vi vann då. Ja. Men det vinns i rad, det är bra. I alla fall, tack så grymt mycket för att ni kollade på den här videon. Ifall ni vill ha mer Sheep Quest på min kanal så kan ni bara kommentera det. Så ja, han får väl säga sitt. Ja, då blir vi glada. Ja, tack så mycket för att ni kollade. Ha det bra. Hej då. Hej då.